Hej och varmt välkomna till Danske Banks biobränsledag. Jag heter Berit Bering och jag är chef över de största företagskunderna och institutionerna samt förmögenhetsförvaltningen på Danske Bank. Nästan 70% av Sverige täcks av skog. Skogsprodukter står för mer än 10% av Sveriges BNP och bidrar 10% av vår varuexport ska jag säga, och bidrar med över 100 miljarder till svensk BNP varje år. Det innebär att skogsnäringen är en hörnsten för både vår välfärd och vårt välstånd. Under de senaste åren har investeringarna i skogsnäringen ökat. Mycket beroende på hur man tar hand om skogen. Men det handlar också om utvecklingen av skogen som råvara. Och där arbetar både företag och universitet med att ta fram nya, helt nya användningsområden som ofta ersätter de fossila för användningen av skog. Och ett sånt är ju då såklart också användningen av skog som biobränsle. Någonting som dagen ska handla om. Det finns många tekniska lösningar, men det finns också frågor och utmaningar som kvarstår. En stor del av råvaran importeras fortfarande från Sydostasien. Det är en hållbarhetsfråga i sig. Räcker den svenska skogen till? Finns det alternativa råvaror som till exempel alger? Vilken teknik är mest lovande? Och investeringsbehovet är fortfarande stort, men hur ser egentligen efterfrågan ut nu när elektrifieringen verkligen tar fart? Och är det billigare eller är det dyrare än de alternativa, ofta fossila alternativen? Och hur kommer de framtida regleringarna att påverka det här? Högst aktuella frågor och det är mycket som ändrar sig nästan as we speak. Vi såg att i höstbudgeten så kom regeringen tillsammans med samarbetspartierna och annonserade ökad reduktionsplikt. Och för några veckor sedan såg vi att Preem lade ner planerna på att utveckla sitt raffinaderi i Lysekil. Och där finns det vissa indikationer på att det handlar om att de just vill öka produktionen av biobränsle. Så som sagt, hyperaktuella frågor, spännande frågor, och idag har vi hjälp av en både väldigt kompetent panel och mycket prominenta talare. Men vi på Danske Bank är också ganska nöjda med dagens moderator, Roger Josefsson. Jag lämnar över ordet till dig, du är också vår hållbarhetschef för Danske Bank i Sverige. Tack Berit. Du, innan vi släpper iväg dig, så vad vill du ska vara medskicket från dagens debatt? Såklart hade jag ju önskat att det kom någon fantastiskt bra ny lösning, men jag tror att dagens debatt för mig, det handlar om att vi pratar från olika sidor. För jag tror bankerna kan inte göra det här på egen hand, företagen kan inte göra det, politikerna kan inte göra det, men när vi samlar ihop oss så tror jag vi kan hitta de bästa vägarna framåt och kanske hjälpa varandra och hitta de bästa lösningarna. Det hoppas jag på. Jag måste notera det här så att jag får rätt slutsatser när vi summerar den här dagen. Ja. Tack Berit. Ja. Hörrni, idag har vi som sagt en otroligt spännande panel med er, med oss. Bland annat så har vi Jan Wintzell från Sveaskog. Vi har Sören Eriksson som vi får kalla biodrivmedelsexpert emeritus. Vi har Maria Wetterstrand. Vi har också Fredrik Gröndahl som kommer från KTH. Och så har vi Henrik Henriksson, vd på Scania. Och det är Henrik som ska inleda diskussionen idag. Henrik, jag vänder mig direkt till dig. Du representerar ju lite grann efterfrågesidan, när man ska kalla det, på biodrivmedelsområdet. Så med det sagt, scenen är din. Tack så mycket, Roger. Ja, jag skulle vilja börja med att visa egentligen en graf som beskriver hur vi måste minska CO2-utsläppen från tunga transporter. I världen står tunga transporter för någonstans kring 17-18% av de globala CO2-utsläppen. Vi är definitivt som branschen en del av problemet, men vi vill vara en del av lösningen. På Scania har vi bestämt oss för att driva skiftet mot hållbara transporter, och för att förstå hur det funkar så gjorde vi en vetenskaplig studie för ett par år sedan som visar att det är faktiskt både möjligt och lönsamt att göra en omställning för alla spelare inom transportsektorn till ett CO2-neutralt och fossilfritt transportsystem fram till 2050. Man kan till och med göra det kanske redan 2040. Och lösningen består av att här och nu fokusera på att ställa om fossila bränsle, diesel framförallt och naturgas, till biodrivmedel. Och på sikt så kommer vi till att fasa in då elektrifiering.
Men vi måste titta på de här olika alternativen utifrån ett tekniskt perspektiv och använda ett så kallat well-to-wheel-perspektiv. Att vi tittar inte bara vad som kommer utifrån avgasröret, utan vi tittar på egentligen var produceras energin som går in i de här fordonen. Gör vi det här så kan vi då uppnå det som Johan Rockström brukar prata om som the carbon law, alltså att vi halverar utsläppen för varje årtionde. Och det är egentligen där som Scania också har signat upp på så kallade science-based targets, där vi förbinder oss som företag då att från 2015 till 2025 ställa om inte hela vår strategi så att det möter 1,5-gradsmålet från Paris. Och det innebär då att vi måste göra förminskningar både i vår egen produktion men framförallt i de fordon som är ute och rullar på vägen. Tittar man på livscykeln så är ungefär 5% av CO2-utsläppen går till för att tillverka själva fordonet. 95% kommer utifrån brukandet när det är ute på vägarna. Så det är vårt commitment till att försöka göra den här omställningen och ställa om egentligen inte bara vårt purpose som bolag utan även vår strategi. Tittar vi då vad vi kan erbjuda för typ av produkter idag så handlar det om biodrivmedel och det är det vi tror som kan göra en skillnad här och nu. Vi är ganska trötta på att prata om tekniska lösningar som kanske kommer i framtiden. Det är lätt att falla in i den fällan. Det hjälper inte, vi måste bryta kurvan när det gäller CO2-utsläppen här och nu. Och då måste vi jobba med det som finns tillgängligt. Och som ni kan se på bilden här så kan vi, om biodrivmedlen är producerat på ett hållbart sätt, och det här är givetvis viktigt, utifrån ett well-to-wheel-perspektiv, så kan vi minska CO2-utsläppen med upp till 90%. Så småningom kommer ju också elektrifieringen in och den kommer till smyga in som hybridfordon, vilket innebär att man kan köra på batteri och åka utan att förbränningsmotorn igång, till exempel in zero emission zones i städer. Men annars är det väl så att den här typen av bränsle ser vi används i hela världen i Scania-fordon, men också givetvis från våra konkurrenter. Det fina med det här är att det här kan vi använda i fordon som kanske är upp till 10 år gamla. Elektrifiering däremot kommer att bli en incremental förändring där vi liksom förändrar ett fordon i taget. Det tar väldigt lång tid för våra kunder att använda fordon upp till 10-15 år. Goda exempel finns i Sverige som använder den här typen av bränsle, framförallt biogas, bioetanol och HVO men också Fame. Men det är givetvis väldigt beroende av hur skattelagstiftningen sätts i Sverige men också utifrån ett europeiskt perspektiv. Och det här är ju en fråga som varje land kan bestämma själva. Jag skulle också vilja visa en lite rolig bild och det är faktiskt att tittar vi på ett exempel från Bristol i Storbritannien så kan man säga att här använder vi då avloppsvatten. Och vi brukar prata om ett nyckeltal på Scania att vi behöver ungefär 600 toaletter för att ge bränsle till en biogasbuss under ett år. Och i många delar av världen, framförallt kanske i Asien, så pumpar man ut den här typen av avloppsvatten rakt ut i floderna. Tar man hand om det här skapat bränsle så blir det verkligen en win-win-win situation. Och vi kan också säga att den här typen av fordon används givetvis i Sverige och där har vi varit väldigt duktiga på det här. Men i många delar av världen så är det här en underutnyttjad teknologi. Ska vi få till den här omställningen att gå till en biogasbuss, en lastbil som går på HVO, så behöver vi långsiktiga spelregler både för de som producerar bränslena men också för de som ska investera i den här typen av fordon. Då man använder den upp till 10-15 år innan de skrotas. Och då behöver man veta ungefär vad kostnaden är per kilometer för energin. Och samma sak gäller givetvis när man ska ställa om till en elektrifiering. Så långsiktiga spelregler är viktigt för oss. Därför tror vi att vi kan inte hantera den här frågan själva utan vi måste jobba i partnerskap på Scania med akademin, med vetenskapen, med policymakers och politiken, med bränsletillverkare, med våra konkurrenter i den mån vi kan och givetvis med transportköparna. Men också med våra kunder, alltså de som designar logistiksystemen. Företag som kanske IKEA eller Walmart, Carrefour. Företag som inte köper några fordon från oss men som designar logistiksystemen och ställer kraven på vad det ska vara för utsläpp i dem. De företagen måste vi också jobba i partnerskap med för att kunna skapa egentligen en förändring.
Och det här då som vi kan se då att vi deltar i ett initiativ som heter Bioadvantage Europe, där vi försöker kanske gå ifrån att bara jobba med förändring i vår egen industrivertikal, alltså de som tillverkar tunga fordon, utan att gå igenom en sektor, tvärs igenom olika sektorer och olika industrier, på så sätt skapa en kedja utav förändring, kan man säga. Och där ser vi ju att det ger bättre traction, både i dialog med den politiska arenan, men också ger det bättre trovärdighet när inte man som enskild spelare bara pratar om sin egen tekniska lösning, utan man försöker tillhandahålla en systemlösning. Här tror jag framförallt i Europa, där vi står nu inför en revision utav biodrivmedelsdirektivet under nästa år, att det är viktigt att vi lyfter fram de här exemplen på att det funkar. Jag tror också att det här är ett exempel på där man visar att bioekonomin som sådan, inte bara biodrivmedel, utan bioekonomin i ett större sammanhang kan vara en av drivmotorerna för tillväxt i Europa framöver, och framförallt kanske tillväxt i östra Europa, där vi behöver nya arbetstillfällen. Det finns stora landarealer. Ibland pratar man om matchen mellan mat och bränsle när det gäller landarealer. Jag tror att det man ska titta på till exempel är så kallad contaminated land i östra Europa från Sovjetunion-tiden. Stora landarealer, vissa länder stora som Cypern, som man inte kan odla grödor för varken människor eller för djur. Där borde vi kunna använda areal. Och tittar man på arealfrågan faktiskt, så är det så att vi använder mindre landareal i Europa idag till att odla biobränslen än vi har för golfbanor och vi har för ridanläggningar. Så att jag tror den där debatten är också lite snedvriden. Tillbaka till partnerskapet dock. Det här kan vi inte göra tillsammans. Det här måste vi göra tillsammans med olika parter. Vi klarar inte att göra av det själva. Därför tycker vi att ett sånt här initiativ som idag är perfekt för att lära sig mer, sprida kunskap, men också att skapa nya broar och nya partnerskap. Tack. Tack så mycket, Henrik. Jättekul att höra dina inspel. En sak som jag funderar lite grann på när jag lyssnar på det dock, det är liksom att från ett svenskt perspektiv så har ju det här om inte annat seglat upp som ett otroligt intressant och hett ämne. Men ni är ju liksom verksamma över hela jorden. Mm. Så hur ser det egentligen, liksom, hur ser dialogen med kunder ut? Finns det liksom en efterfrågan även i södra Europa, i Asien, i Latinamerika etc.? Ja, det gör det. Men jag måste säga att Sverige är ett föregångsland, och jag tror det har väldigt mycket att göra med tydliga klimatmål, och det finns en bra samverkan mellan akademin och politiken och näringslivet. Så jag tror det finns väldigt goda förutsättningar, och vi har skogen givetvis som är perfekt med restprodukterna. Men även som vi är inne på biodrivmedel, gas, biogas från avloppsvatten och sånt här. Vi är ett föregångsland i Sverige, men det finns bra exempel i andra länder. Också det gör de att ta hand om restprodukter från vinproduktion i Spanien och Italien, även i Frankrike. Det finns stort intresse att ta hand om restprodukterna från risproduktionen, strået i Indien till exempel, avloppsvatten som vi var inne på tidigare. Så att jag skulle säga att det poppar upp initiativ, och skulle jag lyfta fram några länder så är det kanske Brasilien som ligger väldigt långt fram också. När det gäller restprodukterna från sockerrörsplantagen, som används inte bara för att producera bioetanol utan nyligen också för att producera biogas. Så jag tror att det är på väg ut, men det vi måste promota då, det är inte att vi kommer med ett fordon som går på det här, utan vi måste komma med en total lösning när det gäller någon som kan producera bränslet, någon som förstår skattelagstiftning, någon som förstår hela well-to-wheel-perspektivet och liera oss då med lokala partners. Det är då vi får framgång på det här. Men jag skulle säga att det är på uppgång, definitivt. Tack så mycket. Du, en sak innan vi släpper iväg dig, för du ska iväg på något annat, och så ska du ersätta sen av din kollega Åsa Pettersson som är Head of Public Affairs och Sustainability på Scania. Men jag tänkte en grej till jag skulle vilja höra med dig, och det är att nu står vi ju här som sagt med representanter för olika delar av liksom ekonomin. Vi har politiker eller politiska representanter, vi har akademin här, vi har skogsägare etc. Mm. Vad skulle du vilja säga är liksom den viktigaste frågan som vi ska besvara här i vår diskussion under dagen? Jag tror det finns en möjlighet nu med Green Deal i Europa att verkligen flytta fram positionerna när det gäller bioekonomin generellt sett, och på så sätt att mer specifikt biodrivmedel. Och jag skulle gärna efterfråga att vi tillsammans tar ett svenskt perspektiv och går ner hand i hand tillsammans i Bryssel. Från
från vetenskapen, akademin, politikerna, näringslivet och håller hand och går ner och förklarar hur det här funkar. Många tittar på oss med konstiga ögon i Bryssel, vad är det vi håller på med, och förstår inte riktigt. Och tror att det är en unik skandinavisk eller svensk grej. Jag tror vi tillsammans går ner och försöker förklara vad det vi håller på med och försöker sprida de här goda idéerna till ett bredare Europa. Då tror vi verkligen vi har lyckats. Och den möjligheten finns nu med Green Deal. Och med ett antal viktiga direktiv som kommer till att omförhandlas under de kommande åren. Så det skulle jag vilja säga, det är partnerskapet att AB Sverige åker ner till Bryssel tillsammans. Tack så mycket. Ja, man kan alltså konstatera att efterfrågan verkar finnas där. Och medskicket var väl också att vi får göra det här tillsammans. Och kanske framför allt från ett svenskt perspektiv så finns det då alla förutsättningar och också då skäl till att faktiskt driva på den här frågan ytterligare. Jag tänkte också koppla ihop det här lite grann med en annan vinkel på det här inlägget. Det är att vi har Fredrik Gröndahl med oss från KTH idag. Och en av Berits frågor, det var ju faktiskt att hur är det nu med skogen? Kommer den att räcka till helt enkelt? Och här kan man väl då konstatera att som ekonom så är man ju ganska benägen att svara ja direkt på en sån fråga. För det är därför vi har en pris- och marknadsmekanism brukar vi alltid svara. Nu är det ju tyvärr så att den där pris- och marknadsmekanismen fungerar ju inte riktigt alltid som den ska. Och vi har ju också sett då att om man nu har applicerat den på första generationens biomassa så har det drivit ut och slagit ut en del av till exempel födovaror etc. Men nu kommer det ju som sagt vara nya spännande områden och de orden tänkte jag lämna över till dig Fredrik. Ja, man tackar för det. Jag tänkte börja med att döpa om jorden till hav. Och visa en bild på vårt jordklot som vi har. Alltså vi har en havsplanet. Vår jord består till 71% av hav. Och om man jämför hav och land här så finns det en väldigt stor potential att utnyttja havet på ett hållbart vis. Och vi behöver öppna upp den stora potentialen som haven har. På land så är det så att vi faktiskt kanske rent av har gått till det som man brukar inom ekologin kalla för carrying capacity. Det är inte så stora möjligheter att fortsätta att utveckla land. Men i havet så finns det stora möjligheter. Och just nu så jobbar man väldigt mycket med något som kallas för blå tillväxt. Jag tänkte få fram en bild här. Där man kan se på vad vi kan göra i havet. Vi kan utnyttja det genom att transportsystemen kan utvecklas. Har de på havet. Vi kan ha energisystem, vindkraft, vågkraftsverk, tidvattenkraftsverk med mera. Vi kan ha matproduktion som vi kan försätta ut i havet med vattenbruk. Och jag skulle kanske rent av kunna hårdra det så att säga. Om vi ska få någon långsiktig hållbar tillväxt i samhället. Då behöver vi börja titta på haven och hur vi kan öppna den här stora potentialen som finns där. Jag kan ta nästa bild. Och då kommer man lite till den här frågan om räcker skogen till? Vi vill ju gå från en fossilbaserad ekonomi till en biobaserad ekonomi. Och då är frågan, det är många som rycker i skogen. Och kommer den att räcka? Och det korta svaret är där att det kommer inte att räcka. Skogen kommer inte täcka alla de behov som man vill få från skogen. Och därför så måste vi börja titta på andra skogar. Och då tänker jag på havets skogar då. Så vi kan ta nästa bild här. Och havets skogar, bland annat har vi väldigt fina förutsättningar på den nordatlantiska sidan här med stora kelpskogar, tångskogar som är på botten. Och det här har vi utvecklat under de senaste 6-7 åren på KTH och tillsammans med andra universitet. En teknik att odla de här nu i svenska vatten. Och vi kan ta nästa bild. Och den här bilden den visar helt enkelt en av de första algfarmerna som vi har i Sverige då. Och den heter Seafarm, eller en Seafarm kan man väl säga då, projektet. Och det är en 2 hektar stor algodling som finns i Kosterhavets nationalpark. Och här odlar vi då sockertång. När vi placerar ut dem här i vattnet så är de 3 millimeter stora. Och när vi skördar dem 5 månader senare är de 3 meter långa. Det växer oerhört mycket snabbare än en skog till exempel. Det fina i kråksången här är också att man behöver inte vattna dem såklart. Vi behöver inte gödsla dem utan de utnyttjar ju de näringsämnen som finns i havsmiljön rent av. Dessutom har det stora fördelar för miljön.
Det binder in koldioxid såklart, dessa växter då, och sen beroende på vad man gör med dem så kan man behålla koldioxiden ett tag. Det tar upp näring och minskar övergödningsproblematiken, och det är faktiskt så att man får lite mer biodiversitet också om man har de här hängande algskogarna då på rep i vattnet. Kan ta nästa bild. Och här är bara en bild som illustrerar just en av våra odlingar då, och man kan se hur den här tången växer på repet, och det fungerar alldeles utmärkt i våra vatten, och det var nog väldigt förvånande när vi startade det här projektet 2014. Kan ta nästa bild. Vad gör vi nu då med all den här algbiomassan som vi odlar? Jo, då jobbar vi med bioraffinaderier då, och där tittar vi på hur vi kan använda det här dels för att äta den. Det går att äta direkt, som mat är det väldigt användbart. Men sen tittar vi på matingredienser, vi tittar på foderingredienser, vi tittar på smarta biobaserade material på KTH där vi kan ersätta till exempel plaster, vi kan göra textilier, papper, limmer och en mängd olika saker. Dessutom, om vi tar nästa bild här, så kan ni se hur det här går till. Det går in i bioraffinaderiet och så extraherar vi ut en massa olika värdefulla ämnen då ifrån algbiomassan då. Till exempel så gör vi då smarta material. Kan ta nästa bild. Och här ser vi lite grann vad vi jobbar med. Vi kan ta fram energi såklart ur detta. De här sockertången som vi odlar är mer energirik än sockerrör, och det gör att vi kan producera etanol, stora mängder etanol. Det har vi prövat oss fram. Vi på restprodukten från bioraffinaderiet gör vi biogas och så vidare. Men vi tar också fram näringsrik ingredienser som vi kan ha in i mat och sådana saker. Och det här börjar bli en väldigt viktig sak för mer processad mat, att man kan berika den med all den näringen som de här algerna kan ge. Och så kan vi ta sista bilden här. Och den här sista bilden, det visar lite på produktion, årets produktion. Det här har bildats nu ett antal bolag som har spunnit loss från den här forskningen vi bedriver. Här är ett bolag som heter Nordic Sea Farm, eller Kosteralg. Och här är vår första skörd, kan man säga då. Visar på hur enormt produktivt det är att odla alger i våra vatten. Sen kommer inte de svenska vattnen själv kunna mätta alla våra behov som alger kan ge. Men däremot så har vi vårt grannland Norge, vi har Danmark, vi har Färöarna, vi har Nordatlanten som har otroliga möjligheter till att skapa algodlingar som också kommer gynna både hållbarhet och miljö i framtiden. Tack! Tack så mycket, Fredrik. Det är ett otroligt intressant område, men samtidigt är det ju så, Fredrik, att alger har ju liksom, som biodrivmedel har ju liksom varit på tapeten under ganska lång tid, om man ska vara ärlig. Jag tittar in lite grann, det var ju liksom 70-talet som man liksom började prata om det redan. Ja, jo, det gjorde man. Första energikriserna och så, då började man tänka på att man skulle odla kelp då i Nordatlanten för just energi. Men då var vi inte där vi är idag, utan då var det fortfarande en väldigt tung fossilbaserad industri. Sen blandar man ihop alger och alger. Det finns mikroalger och det finns makroalger. De vi odlar här är de stora makroalgerna. Mm. Mikroalger har man försökt jobba väldigt mycket med att få bränslen då i bioraffinaderier. Och man kan flyga flygplan på det och köra bilar och allt möjligt på de här mikroalgerna. Men det har varit väldigt stora satsningar på det, men det är väldigt dyr teknik. Den här makroalgerna har mycket mindre flaskhalsar i sin produktion, skulle jag vilja säga. Mm. Då, alltså, man kommer ju onekligen bara alltid till den här en och samma frågan när det gäller de här. Och det är ju därför det är så, just det här tidsperspektivet är rätt viktigt. Det är liksom hur långt fram är det? Men vi har ju det här förnybarhetsdirektivet, och det säger väl att 2030 ska det vara 3,5% avancerade biodrivmedel till exempel. Alltså, finns det utsikter att, att alger kommer vara en del av det svaret? Det tror jag, och absolut hänger det här på myndigheter igen, att vi kan få tillstånd till att odla alger. Och det hänger på tillståndssidan just nu i Sverige, och där pågår en regeringsutredning nu att vi ska få lättare att få tillstånd till att odla alger. Ungefär som man odlar blåmusslor, som är mycket lättare att få tillstånd för. I Norge sker jättemycket på algsidan nu, och det växer lavinartat, och det finns en väldigt stor underproduktion av alger i världen. Så alger kommer definitivt vara där, och som jag visade, 3 mm, 3 meter, 5 månader.
Det visar ju på hur oerhört fort det här går. Så att den här finns idag, vi kan odla dem och bara vi tillåts göra det så finns det där. Och det går väldigt fort att bygga upp en kapacitet. Och tekniskt sett, vad är den största utmaningen tycker du? Ja, alltså det är ju själva att få den här platsen och få den här... Alltså, tekniskt är det inte så svårt att odla de här algerna utan det kräver lite på labbet i början och insåning av rep och såna här saker. Men det är inte så svårt. Det beror lite på art också. Otroligt spännande. Tack. Jag tror jag fick svar på alla mina frågor. Ja. Det var skönt att se att det var någon som drog på läpparna i alla fall när jag försökte mig på ett skämt. Jag tänkte att vi ska ta oss tillbaka lite grann. Vi ska gå från tredje generationen tillbaka till andra generationen. Och som representant för skogsägare har vi oss Jan Wintzell från Sveaskog. Jan, jag låter skärmen och du tala fritt. Tack så mycket. Vi hörde här från Fredrik att skogen räcker inte. Och det är en slutsats som man kan dra förstås. Jag tänkte att den kanske ska nyanseras en aning. Man kan ställa frågan, räcka till vad och när? Och då är det ju så att vi står ju inför stora utmaningar med klimatet. Vi har i Sverige en färdplaner som har statuerat att redan idag så ska vi ta fram mera vedbaserat biobränsle och till 2045 så ska det vara 56 terawattimmar mer av den här varan. Och då är det bara 13 av totalt 21 såna här färdplaner som har producerats och kommunicerats. Det är många som vill ha vedråvaran. Och då är det så att om vi nu ska få det här systemet att fungera, då måste vi också förstå att skogsbruket är inte bara uppbyggt kring att ta fram biobränslen, utan det finns andra sortiment som också måste finnas med här. Och då kan vi gå till nästa bild. Och vad den här bilden visar det är att våran skogsresurs är högt nyttjad redan idag. Den blåa stapeln längst till vänster, den visar den efterfrågan som finns på rundved i Sverige. Och sen till höger, de gröna staplarna visar från vänster mot höger dels vad avverkningsnivån var 2018 och vad potentialen är under den kommande 10-årsperioden från och med nu. Och vad vi då kan se det är att den här skogsresursen den är högt nyttjad redan idag. Det går liksom inte att skruva ut så väldigt mycket mer ur skogen som det nu ser ut och står och med de avverkningsberäkningar som finns. Vi har ett behov av att faktiskt importera ved för att klara vår försörjning till industrin. Och det har funnits under många år, det som är situationen nu. Det är bara det att vi börjar slå i taket på vad som är möjligt att få ut från skogen. Så att rundvirkesmässigt så är det svårt att få ut mer. Och det som driver detta det är ju inte biodrivmedel utan det är faktiskt sågverken som står för 70% av rotnettot som är de som ska betala kalaset och få den här mekanismen att rulla. Där även då andra sortiment som kan användas till biobränsle kommer ut. Om vi då går till nästa bild så kan vi då se att det finns faktiskt en outnyttjad potential redan idag i skogen som vi kan ta ut och använda för biobränsleanvändning. Det är restprodukter från skogen i form av grenar och toppar, delar av stubbar, klenved och annat. Och när vi summerar den här volymen så är det ganska betydande mängder trots allt. Det är 24 till drygt 30 terawattimmar som finns där idag och som inte nyttjas som vi kan ta ut. Man kan ställa sig frågan varför nyttjas inte detta? Ja, det är frågan om en ekonomi i mångt och mycket. Det handlar om att det måste finnas en betalningsförmåga för att vi ska kunna få ut den här råvaran och förse den till en industri som ska förädla det här till någon produkt. Nästan lika stor, eller rent av faktiskt större än den här volymen restprodukter från skogen är de restprodukter som tas fram i skogsindustrin. Det är sågspån, kutterspån, det är svartlutar och lignin och annat som vi kan ta vara på där. Det är en betydande mängd. Den är idag redan i stor utsträckning nyttjad. Frågan här handlar snarare om hur vi kan öka förädlingsvärdet av den produkten och i så fall vad vi ska ersätta den energin som vi då tar ut och förädlar till någonting annat med. Och där kanske då skogsrestprodukterna i form av grenar och toppar kan komma in och spela en roll. Om vi då går till nästa bild så kan man säga att vi, om vi tittar framåt i tiden och försöker se vilka möjligheter som finns framåt att få ut mera virkesråvara från den svenska skogen så har en mängd olika analyser gjorts. Och löpande så gör man sådana saker som heter skogliga konsekvensanalyser. Där akademi och skogsstyrelse
då gör en uppskattning av hur avverkningsberäkningarna och avverkningspotentialerna ser ut för framtiden. Och den här bilden är sammanställd av professor Thomas Lundmark vid SLU som har försökt göra en analys av vilka potentialer finns det framgent att öka avverkningarna och öka uttagen av virkesråvara från skogen. Och vad som framstår här det är att det finns en potential. Men den räcker inte till för att vi ska mätta de behov som finns dels från en skogsindustri och dels från en biobränslesektor som ökar allt mer. Så att vi kan gå vidare till nästa. Så att här är det oerhört viktigt då att se hur kan vi arbeta med den här resursen på bästa möjliga sätt för att få till möjligheter att tillförsäkra de behov som finns i samhället för den här fantastiska råvaran. Vi måste öka tillväxten. Vi måste få till en ökad tillväxt i skogen. Och här har olika studier visat att allting mellan 20% till och med 40% ökad tillväxt är möjlig. Men systemet skogen är en relativt långsam resurs när det gäller att förverkliga detta. Så det kommer att ta tid. Vi måste också förstås öka produktionen och vi måste öka nyttjandet av råvaran i alla dess olika faser under användningen i olika industriella användningsområden. Så vi måste öka tillväxten, vi måste öka produktionen och därtill, inte minst, också tillse att vi kan förstärka den biologiska mångfalden och andra nyttor och värden som kommer från den här skogsmarken och från den växande resursen. Så med det så ber jag att få tacka. Tack så mycket Jan, jätteintressant. En sak som jag funderar på när jag lyssnar på det, det är liksom lite grann, för nu har vi ju ändå en massa regulatoriska krav och idéer och nyheter som gör att vi kommer tvingas att öka andelen biodrivmedel i vår transportsektor. Och då funderar jag lite grann, finns det en risk för att vi hamnar i en situation där det liksom, vi pratar om för att öka förädlingsvärdet också, finns det en risk för att vi hamnar i en situation där vi helt enkelt behöver använda liksom rundväg, alltså det slår ut annan produktion där man tar så mycket till biodrivmedel så att det slår ut annan produktion? Den risken finns, men jag ser det här som system där faktiskt biodrivmedel kan stödja en skogsindustri att faktiskt ta ut mer ur veden. Det är en fråga om att få systemen att fungera och att öka effektiviteten, resursutnyttjandet i de här systemen. Ett praktexempel på det är till exempel när vi kan ta ut ligninet från svartluten idag och göra ett drivmedelsråvara av det. Där finns 12 terawattimmar att hämta. Ja, egentligen redan idag. Och fortfarande kan vi då köra massa bruken med samma energi och med samma effektivitet. Så att det finns möjligheter här. Vi har bara börjat den här resan. Skönt. Skönt att det är någon som är passionerat förtjust i skogen. Det finns fler. Jag tänkte gå över till dig Sören. Du är ju ett lysande exempel på varför vi behöver höja pensionsåldern i det här landet. men också då biodrivmedelsexpert med flera års erfarenhet från till exempel Preem. Jag tänkte höra med dig. Delar du Johans uppfattning här när det gäller möjligheten att liksom använda skogen? Sen kommer den räcka till. Ja, jag har ju som många känner till drivit den frågan under många års tid. Va? Och jag tror att skogen är ett av svarena till vår möjlighet att kunna klara av då de framtida behoven som vi nu har. Va? Men vi ska komma ihåg att det är stora energivolymer vi pratar om. Jag kommer prata lite siffror nu därför att jag tycker det är enklare att förstå dem. Men Sverige gör med ungefär 9 miljoner kubikmeter bensin och diesel. Europa gör med ungefär 400. Nu var det här för sig siffror innan KV-effekten kom. Men vi får se. Men det är denna volym vi pratar om, 90 terawattimmar i Sverige. Och det är klart att ska vi ersätta det här med bioråvaror så behöver vi allting. Vi behöver både skogen, vi behöver jordbruket och vi behöver kanske också material ifrån havet. Dessutom så ser vi också hur kostnaden för att tillverka el nu drastiskt sjunker med vindkraftverk och solceller som nu så att säga slår ut den flytande energin, vilket möjliggör att man kan få en bättre effekt när det gäller transportsystemet baserat på el då. Så att det är många frågeställningar som vi har som så att säga påverkar hur mycket behöver vi egentligen. Och det är lite där jag kommer tillbaka. Och vi kan ju se om du kan ta nästa bild. Så svaret ges ju på ett sätt i de regelverk vi redan har.
Vi har en reduktionsplikt i Sverige, vi har en ny reduktionspliktsnivå i Sverige. Vi har förnybarhetsdirektivet i Europa. Va? Och de här sätter ju ändå nivåerna. Det är klart att drivkrafterna måste ju också säkerställa att man följer de här regelverken. Och i Sverige så har vi då kraftfulla drivkrafter för att då implementera och använda en ökad användning av biodrivmedel. Vi pratar i Sverige till exempel dagsläget för ungefär 3 miljoner kubikmeter bensin. Vi har någonstans runt 6,5 miljoner kubikmeter diesel. Och det är klart att om vi nu till 2030 ska då följa reduktionsplikten, ja då behöver vi ungefär kanske knappt 1 miljon kubikmeter förnybar bensin. Vi behöver kanske någonstans runt 4 miljoner kubikmeter förnybar diesel. Och det är, de här volymerna finns ju inte idag. Vi har ju inte produktionskapaciteten i Sverige, är ju några 100 000 kubikmeter bara. Så att här ställer ju det här väldigt stora krav. Tittar vi sen ner mot EU och vad som gäller där, så har vi då RED 2 som då säger att vi ska 14 energiprocent i sektorn. Och det, dessutom som vi nämnde, så har vi 3,5% advanced biofuels. 3,5% advanced biofuels är 10 miljoner kubikmeter. Så att vad jag vill säga med det här är att det är stora volymer som vi måste försöka få in i sektorn. Och dessutom ska vi inte glömma bort flyget, som vi nu också har en förändringssituation där vi nu har, i alla fall för svensk vidkommande, flygbränsleutredningen som går, kanske framåt 2030 kommer kräva 300-400 000 kubikmeter jetbränsle. Det här är också en fråga om vad kommer hända med flyget överhuvudtaget på framåt i tiden. Hur mycket kommer vi flyga? Hur kommer samhället att ändra sig när det gäller att använda energin inom transportsektorn? Det kanske ser helt annorlunda ut. Vi ser att EU nu styr ju hårt också mot att elektrifiera. I de här så kallade RED 2 så får man då räkna el inom transportsektorn som 4 gånger så hög jämfört med fossilt. Därför, eller förnybart. Så att, vilket innebär att det blir en enorm effekt. Elektrifieringen kommer att påverka konsumtionen utav biodrivmedel i Europa, flytande biodrivmedel. Så att det är många frågeställningar och frågetecken vi har, men generellt sett så vi behöver så mycket vi kan hitta. Och där kan man väl säga att Europa är lite grann delat. Jag vill komma tillbaka till det. Vi, här uppe i norr så jobbar vi mycket med biodrivmedel, flytande biodrivmedel av olika sorter. I Europa så jobbar man också mycket mer med elektrifiering, va? Det är alltså södra Europa. Så att vi har en värderingsskillnad i hur vi ser på frågeställningarna. Vi kan ta nästa bild, så kan vi se ett scenario som vi gjordes här strax innan i början på det här året. Men det visar ändå att om vi nu ska följa de regelverk vi har, så är det ju så att det kommer inte vara speciellt mycket fossilt kvar om 7-8 års tid i svensk drivmedelspool. Det kommer vara elektrifiering, det kommer vara biodrivmedel i form av HVO och förnybar bensin. Och då måste vi så att säga säkerställa att vi har tekniklösningar som är framme som faktiskt kan åstadkomma det. Jag har ju själv, så många vet, jobbat med den här frågan i många års tid. Men vi är fortfarande inte framme så att vi kan fullt ut utnyttja skogen. Vi har en del tekniksprång kvar att göra för att verkligen kunna utnyttja den fullt ut. Så att, ja, det är en spännande tid vi har framför oss. Men väldigt stora volymer behövs. Vi har dem inte idag. Men jag tror att vi kommer nå dem här om en 10-15 års period. Tack. Tack Sören. Ja, det är otroligt många frågor som kommer upp förstås, men en sak som jag ändå fångar upp och som jag tänker kan vara intressant för de som tittar, det är liksom, du pratar om att det är några tekniksprång som behövs. Liksom, vilka har du identifierat? Alltså, vad är det vi pratar om? För jag tror att många som tittar idag till exempel, de är ju investerare, och det är väl precis just den typen av tekniksprång som man vill hjälpa till att finansiera. Men vad är det du tittar på? Om vi börjar med det enkla, det som när vi började då för kanske 10-12 år sedan att göra diesel från fettsyror, det vill säga rapsoljor och sådana, den typen av material, så är det väldigt enkelt idag. Det är en färdig teknologi, den kan man köpa. Men däremot när vi ska konvertera sågspån eller lignin till fungerande flytande drivmedel, så har vi en bit kvar. Man behöver speciella raffinerier eller kapaciteter i speciella raffinerianläggningar.
konvertering utav de här fasta materialen till flytande är en fundamental fråga. Va? Och också få de fysikaliska egenskaperna sådan så att det verkligen funkar i ett raffineri. Men raffinerin är väl lämpad att kunna konvertera de här produkterna. Men nu byggs ju en första anläggning förhoppningsvis i Gävle då, med hjälp av Sätra och Prim. Som för att göra då en så kallad pyrolysolja. Och det är första steget i Sverige att göra förnybar bensin. Sen jobbar vi, precis som Jan säger här, med det finns lite olika aktörer i Sverige som jobbar med att konvertera lignin till en flytande pumpbar råvara som vi kan få in på raffinerierna. Men där har vi något eller några år kvar innan teknologin är på plats. Va? Tack. Det är ju så här, det är alltid kul att fråga någon som tycker om sitt ämne, för då tar det genast 10 minuter till på ett sånt här seminarium. Men det är okej, det var jätteintressant. Tack. Ja, sist men inte minst. Maria, du är vd eller för Milton Europe, va? Eller hur står det till? Ja, jag glömde säga det när jag presenterade dig förut. Jag tänkte att alla vet ju vem du är. Men du, Maria... Det ska man inte vara säker på. Alltså, kanske det. Nej. Det var så länge sedan jag höll på med politik. Men det verkar som jag får representera politiken. Det kan du lita på att du kommer få göra. Ja. Du, Maria, är det något perspektiv du tycker saknas i den här diskussionen? Mm. Ja, nej, men det politiska perspektivet är förstås jätteviktigt. Mm. För att det är ju politiken som sätter ramarna och förutsättningarna i stor utsträckning för den här utvecklingen. Vill du ska prata lite om det? Ja, tack. Gärna. Ja, tack. Idag är det ju så här att de fossila bränslena, de beskattas inte för den kostnad som de orsakar. I alla fall inte i alla länder i världen. Och det här gör ju att det kan vara svårt för de miljöbättre alternativen att konkurrera. Och därför så behöver politiken ge sig in i det här för att skapa rättvisa förutsättningar på marknaden. I Sverige har vi gjort det i ganska stor utsträckning, först och främst genom att beskatta koldioxidutsläpp från fossila bränslen, men också genom att på olika sätt stötta utvecklingen av miljöbättre alternativ för att man då ska skapa en mera rättvis marknad här. Och det där är ju en intressant fråga, för det väcker ju mycket politisk diskussion då. Vilka alternativ är det som man ska stödja? Och vad finns det för olika nackdelar och fördelar med de olika alternativen som står till buds för olika sektorer? I Sverige har vi gjort ett stort arbete med att låta näringslivet och industrin själva vara med att utforma olika typer av färdplaner för hur de själva ska nå fossilfrihet. Och utifrån det nationella målet om att Sverige ska vara koldioxidneutralt eller klimatneutralt 2045. Och när man tittar på de här färdplanerna, det nämndes också tidigare här, så kan man se att det är väldigt många som tittar på biomassa som en lösning för att komma ur sitt beroende av fossil energi. Och det här kan ju då skapa en viss oro för hur trycket på biomassan kommer att utvecklas framöver om allt fler vill ha den till just sina egna applikationer. Och den oron kan bestå i olika delar. Dels kan den ju bestå i att man är orolig över hur priserna kommer att utvecklas, att det blir för dyrt helt enkelt. Det kan också finnas en oro att man får ett så hårt tryck på skogen att det hotar biologisk mångfald. Och det kan också finnas ett tryck på att man ska importera stora mängder biomassa ifrån länder där produktionen är långt ifrån hållbar. Och den här oron skulle jag ändå säga att den har ju ett visst fog, för att om vi tittar tillbaka och det är för effekter som vi har haft i vissa länder av vår ökade biodrivmedelsproduktion och användning i Europa, så kan man ju se att det finns palmolja till exempel som kommer in i våra biodrivmedel. Palmoljan har ett väldigt högt klimatfotavtryck, är ju den ena saken. Det vill säga att enligt vissa undersökningar så kan man nästan säga att palmolja är sämre än fossila bränslen ur klimatperspektiv, om man tar hänsyn till den förändrade markanvändningen vid skövling av regnskog och anläggning av plantager för att producera palmolja. Man kan också konstatera att det finns biologisk mångfaldsproblem med palmoljeproduktionen, därför att man har fortfarande inte kontroll över att palmoljeproduktionen inte leder till att man också skövlar ytterligare regnskog. Och mycket palmoljeplantager finns på gammal regnskogsmark. Så där har det då historiskt skapats en diskussion som är baserad på att det har funnits ohållbara värdekedjor i biodrivmedelsproduktionen. Och det här påverkar också då hur man ser med oro kanske på hur trycket på biomassa ökar. Om man bara tittar ur ett svenskt och ett klimatperspektiv, så kan man konstatera att dels så har vi relativt bra kontroll på vårt skogsbruk i Sverige. Vi har relativt bra krav när det gäller hållbarhet, produktionen. Och vi har en väldigt, väldigt god tillgång på skog jämfört med de flesta länder i världen.
Och om man då tittar ur ett klimatperspektiv och man tänker sig att man då tar ut skog, man tar ut lite mindre än vad det tillväxer, så att man får ändå en ökad skogsbiomassa varje år, och så tar man ut skog och så använder man en ganska stor del av de här träden till att göra långlivade produkter. Resterande, det som blir kvar, använder man till att ersätta fossila bränslen samtidigt som det då växer upp ny skog hela tiden. Så kan man se ur ett långsiktigt perspektiv så har det här då stora fördelar ur klimatsynpunkt, därför att skogsråvaran är förnybar. Men det är inte alltid så som man ser på det utifrån ett miljöperspektiv, utifrån miljörörelsen i Europa till exempel. Det finns en mycket, mycket mer stark skepsis till att använda biomassa. Och den grundar sig då dels i diskussionen kring palmolja, men den grundar sig också i det faktum att klimatfrågan är så akut att en del menar att det är bättre att låta träden helt enkelt stå kvar och fortsätta vara en kolsänka och inte ta ner dem överhuvudtaget och använda dem. Trots att det kanske långsiktigt leder till bättre klimateffekt, så är man orolig över den momentana effekten av att man tar bort träd och den tid det sedan tar för de nya att växa upp. Och oron för då biologisk mångfald i Europa också. Så att här tror jag att om man ska lyckas med att få bioekonomin att bli en viktig lösning på klimatfrågan, så måste man hantera den här kritiken som finns idag ur miljöperspektiv mot att man använder en ökad mängd biomassa. Man måste alltså i ännu högre grad än idag ta hänsyn till biologisk mångfald, och man måste vara väldigt tydlig från politiken att ställa krav på att de råvaror som vi använder faktiskt är hållbart producerade och inte leder till en ökad klimatbelastning och inte innebär att vi hotar biologisk mångfald på andra sidan jorden när vi gör det här. Och då tror jag att i slutändan så hamnar man i att man måste också titta på efterfrågesidan. Behöver vi så mycket resurser som vi använder idag? Eller är det så att vi faktiskt skulle kunna effektivisera kraftigt vår användning av råvaror överhuvudtaget? Kan vi transportera oss på mer effektiva sätt framöver? Vilka sektorer kan man elektrifiera istället? På elsidan ser vi att förnybart växer väldigt kraftigt idag. Och det finns stora tekniska möjligheter att komma snabbt framåt med förnybart på elsidan. Vilka sektorer kan man då välja att elektrifiera istället? Och om vi då lyckas med att effektivisera och elektrifiera de sektorer som, där det är möjligt idag och där det är ett realistiskt alternativ, då kanske det är så att vi kan få en tillräcklig produktion av hållbar biomassa för att bioekonomin både ska kunna ta sig igenom rent miljömässigt men också politiskt. Därför att gör man inte det, då kommer den politiska kritiken mot biomassaanvändning att öka. Tack Maria. Nu företräder jag ju en bransch som har och kommer att liksom möta väldigt många regleringar på det här området. Och jag tror faktiskt att den gemensamma nämnaren bland dem jag pratar med är faktiskt ganska positiv. Mm. Man ser det liksom som en förutsättning för att man ska kunna driva en dialog med kunder etc. Men mer som från ett nationalekonomiskt perspektiv, då kan man ändå tycka liksom att de här regleringarna är ju lite problematiska. Så tillvida att de lätt ger upphov till allokeringseffekter, det vill säga låser in oss i fel. Så en sak som jag skulle vilja höra mer om, det är liksom, varför är det så förtvivlat svårt att liksom komma överens om att höja koldioxidskatten eller mer aggressivt använda de här utsläppshandelssystemen? Vad är det som hindrar oss? Jo, men själva grunden i problemet är ju att koldioxidskatten är inte rättvist allokerad från första början. Vi betalar en mycket högre koldioxidskatt när vi tankar våra bilar om vi köper fossila drivmedel än vad industrin betalar när de använder fossila bränslen. Och anledningen till att det ser ut så, det är ju för att en stor del av industrin är konkurrensutsatt. Det vill säga man jobbar på en global marknad och de andra marknaderna har inte ett pris på CO2. Och det innebär att om vi bara skulle höja priserna till samma nivå som vi har på drivmedel, då skulle det vara en stor risk att de etablerar sig i andra delar av världen och fortsätter att använda fossila bränslen, och vi har inte vunnit något för klimatet och vi har bara förlorat arbetstillfällen. Så det är anledningen till att man har olika beskattning på olika fossila bränslen. Och det i sin tur gör ju att man också styr vart användningen hamnar av alternativen till viss del. Nu pratar man i Europa om att införa en gränsavgift, en tullavgift på koldioxid för produkter ifrån andra delar av världen. Det här hoppas jag att Sverige tydligt kan stödja och att man lyckas utforma den på ett sätt så det är i enlighet med världshandelsreglerna.
Toppen. Nu är det ju också, kan vi ju bara konstatera här, att nästan alla som har pratat här har ju liksom tryckt på hur viktigt det ändå är med, liksom, med den politiska spelplanen och att det finns liksom en långsiktighet i den. Vad är ditt svar på det här? Ja, men jag kan ju förstå att man önskar sig det, men det är ju också min erfarenhet att näringslivet vill ju bara ha långsiktiga spelregler om de ser ut så som näringslivet vill ha dem. Det finns ju många exempel där vi har infört spelregler som till och med har införts i hela världen samtidigt och som har varit enormt långsiktiga, men industrin har ändå varit emot. För det de vill allra helst är att det ska vara billigt för dem själva. Det där tror jag var en fantastiskt bra övergång till vår paneldiskussion. Jag antar att jag ser att alla antecknar flitigt här. Med oss nu så har vi också Åsa Pettersson, som sagt var. Du är hållbarhetschef och chef för Public Affairs på Scania, är det så? Det. Ja, välkommen. Tack så hemskt mycket. Ja, några direkta inspel på, framförallt det din chef sa. Sa han rätt? Liksom, gjorde han bra ifrån sig? Vad tycker du? Nu har jag chansen. Nej, men det jag tycker den här diskussionen om hur mycket och när som vi har är väldigt intressant. Också såklart ur det perspektivet som jag presenterar och som Henrik pratade om med tunga transporter. Där vi ju ser att just för tunga transporter, lastbilar och bussar, så är det ju här och nu. Det där liksom när, det är verkligen här och nu. Vi har varit inne och pratat om elektrifiering. Som säkert många känner till har ju Scania precis lanserat nu en serieproduktion av elektriska lastbilar. Det här är ju liksom skiftet som vår bransch står inför. Så att inom, men det kommer ju dröja de här 10 åren som Sören säger att det kommer dröja innan vi har de här liksom volymerna biodrivmedel. Det gör mig lite orolig. Behöver det dröja så länge? För det är ju under precis de 10 åren som vi behöver de volymerna för tunga transporter för att kunna ställa om. Sen kommer vi ju börja elektrifiera och det finns en drivkraft i det, att det är billigare. Så att det här, alla de här volymerna kommer ju inte behövas liksom samtidigt. Sen har vi ju andra sektorer då som flyg och sjöfart som har svårare att elektrifiera, där det fortfarande finns ett stort behov och en stor efterfrågan på de här biodrivmedlen. Och sen så som Henrik pratade om, som vi inte har haft med så mycket i diskussionen nu, men det är inte så konstigt, för vi har pratat om havet, vi har pratat om skogen, vi har pratat liksom, men det är ju biogasen som inte riktigt är behäftad med de här liksom stora kontroversiella frågorna som du är inne på, Maria. Utan det här handlar ju om avfall. Dels liksom matavfall som vi är jätteduktiga på i Sverige att samla in och göra biogas på, men också som Henrik var inne på, just avfall från reningsverk liksom. Som idag ju inte är en produkt som vi tar särskilt väl hand om, vare sig i Europa och framförallt inte i andra länder. Så här finns det ju liksom en potential att producera en förnybar resurs som vi kan driva tunga transporter på här och nu. Dessutom med just biogas är det ju så att det är ju metan. Och metan är en väldigt kraftfull växthusgas. Så om man inte tar tillvara den och använder den i till exempel fordon eller inom industrin, då finns det ju en risk att den läcker ut i atmosfären. Yeah. Så att man har en dubbel effekt av att göra biogas. Man kan både minska metanutsläppen där och ersätta fossilt här. Mm. Så att det är väldigt okontroversiellt, men ganska lite i fokus. Tack. Skönt med lite optimism också. Nu är jag ju en sån här person som ses som en dysterkvist. Så jag tänkte liksom ta upp en sak som jag tyckte var, eller en problemställning som också Maria har lyft upp. Och det är liksom, när man pratar om biodrivmedel som klimatneutralt och så vidare, då är horisonterna så långa. Och jag menar, tittar man på, nu ska man komma ihåg att alla beräkningar och alla såna här intensitetsmått och så vidare är behäftade med en enorm stor osäkerhet. Men jag menar, tittar man på svensk BNP idag så finns det ju flera ganska tummen pekfinger kalkyler som säger att vi har ungefär 10 års liksom BNP framför oss om vi ska hålla oss inför liksom någon form av koldioxidbudget. Och då är ju frågan liksom med de här extremt långa liksom livscykelberäkningarna som vi pratat om, upp mot 60 år eller till och med över 60 år liksom. Alltså, har vi överhuvudtaget tid att satsa på det med biodrivmedel, eller ska vi bara hoppa över det helt och hållet? Jag tänkte där, ja, nu satt vi igång direkt. Ska vi börja med dig, Fredrik? Jag tänkte nog säga att det är inte varken eller. Jag tror vi behöver alltihop. Vi behöver biogas, vi behöver etanol, vi behöver skogen. Ska den här övergången till ett biobaserat samhälle fungera på ett seriöst sätt, då måste vi ta allt det här. Men Sverige klarar ju bara av elektrifiering. Där pratar vi väldigt mycket om nu. Och så har man glömt bort biogasen och etanolen nu under en period. Jag tror att det kommer komma tillbaks. Och behövs i varje fall under en övergångsfas. Mm. Jag menar, tanken är ju också att använda det som blir kvar när vi gör någonting annat.
om vi tittar på massaindustrin och sågverksindustrin så är det ju inte så att vi ska åka ut och såga ner träd för att göra biodrivmedel, utan det som blir kvar så att säga, som idag bränns upp kanske på sågverk för att göra ånga och så vidare, eller massabruket eller för sin del upp ligninet då, i svart, som ligger i svartlutten. Så att det är ju restprodukterna som har en effekt på det här. Och sen hur man värderar restprodukterna ur klimatperspektiv, det är ju en annan fråga. Men det faktum är ju så att restprodukterna i sig, som istället då genererar energi som man då kan göra på något annat sätt, smartare sätt. Alltså högvärdiga restprodukter kan ju då generera bra biodrivmedel. Sen har vi hela grotfrågan som ligger kvar, alltså väldigt många terawattimmar som ligger kvar i skogen. Och det är klart, då kommer diskussioner om gödsling och biodiversitet och sånt fram. Men det är också en sån fråga som jag ser en väldig potential i groten att kunna göra bra biodrivmedel. Mm. Istället för att det ligger där och bara ruttnar. Mm. När det gäller biodiversitet, jag menar, du tog upp lite grann, eller antyder i alla fall ditt föredrag, Jan. Det lät lite grann som att du var lite negativ till hur det där sköts eller diskuteras för tillfället. Vad är ditt inspel? Jag skulle inte säga att jag är negativ till det. Jag tycker att det är väldigt viktigt att ha en nyanserad debatt kring det här. Vi måste se skogen ur ett helhetsperspektiv. Och inte minst när vi talar om regelverk på EU-nivå och även nationell nivå, så är det ibland så, det har varit väldigt mycket nu nere i EU, att man tittar väldigt mycket ur en dimension av hållbarhetsperspektivet som handlar om miljö och biodiversitet, som är oerhört viktigt. Man måste också titta på de andra, de sociala och de ekonomiska sidorna av det här. Och i slutändan är det så att ska vi lyckas få fram en bioekonomi och få en rullians i skogsbruket, nyttja groten och så vidare, då handlar det om att skogsägaren ska ta ett beslut, fatta ett beslut att göra detta, att driva på den här utvecklingen. Och då måste vi se till att vi har incitament för det. Det bygger på lönsamhet, det bygger på möjlighet att nyttja sin mark, äganderätt och andra saker. Och där tror jag att dessvärre har biodiversiteten blivit lite av ett illa slagträ i den här debatten. Det behövde inte vara så. Jag tror att alla skogsägare värnar detta och gör väldigt goda insatser. Sen kan man göra mera. Men det är en polarisering där som har skett som är väldigt olycklig. Och den finns, som Maria också nämnde, väldigt stark i EU. Och jag tror att det är oerhört viktigt, för att plocka upp det som Henrik sa här, att vi krokar arm i Sverige bland näringen och går ner och talar om hur vi ser att vi kan bedriva ett hållbart skogsbruk och en hållbart nyttjande för det främja klimatet nere i EU, i Bryssel. Nu är det oerhört viktigt. The Green Deal är ute. Under våren så sätts processen igång med en skogsstrategi på EU-nivå. Oerhört viktigt att vi nu tar tag i de här frågorna så att vi inte begränsar våra möjligheter att bedriva ett skogsbruk, ett hållbart skogsbruk, där vi också värnar förstås biodiversitet och annat. Jag tycker vi har kommit väldigt långt i Sverige. Det vore tråkigt om det blir stopp i maskin. Mm. Maria, vi har bara några minuter kvar, men jag tänkte ett kort inspel på de här, för det handlar ju igen väldigt mycket om politik. Ja, men det är klart att det största hotet mot biodiversiteten globalt är ju klimatförändringarna. Och det kan man ju försöka hålla i huvudet. Men det betyder ändå inte att man kan bortse från det faktum att ett väldigt högt tryck på skogen kan leda till hot mot biodiversiteten. Och jag tror att om vi ska lyckas med det här i EU som du pratar om, så tror jag faktiskt att då måste skogsindustrin också lite byta fot. Och acceptera att det blir vissa inskränkningar, för att annars finns en risk att hela bioekonomidebatten krossas av dåligt rykte. Och det är jag mest rädd för faktiskt. För att då slår vi undan benen för någonting som faktiskt skulle kunna vara en väldigt viktig del av lösningen. Inte minst snabbt och nu. Jättebra. Hörrni, det här är ju, som redan märks, ett fantastiskt spännande område. Och vi skulle kunna prata i lätt 2 timmar till. Kanske 3 till och med. Men jag tänkte innan vi slutar så ska var och en av er liksom få ge ett inspel. Och jag tänkte att ni ska berätta för oss och för de som tittar på det här. Vad är den enskilt liksom viktigaste frågan, budskapet som ni vill skicka med de som tittar på det här? Och då ska vi ju betänka då att där ute så sitter ju allt ifrån privatpersoner till investmentbankirer och allt vad det nu månde vara, från politiker också och journalister. Vad är den enskilt viktigaste frågan för att få biobränslen att vara en naturlig del eller en stor del av den liksom en grön omställning? Ska vi börja med, Åsa? Ja, mycket av detta har vi ju sagt tycker jag, men jag tror vi börjar i EU-perspektivet verkligen. Liksom. Green Deal som vi var inne på, och att vi får till en mer positiv syn på användningen av biodrivmedel, inkluderat av de här biodiversitetsfrågorna. Så att det är liksom att jobba samordnat mot EU, som Henrik också sa. Mm. Jättebra. Det tål som sagt att repetera. Ja.
Jag skulle väl slå ett slag då för att avlasta landekosystemen lite grann. Börja titta på haven och den stora potential som finns där. Där, man kan, där, där har vi en stor möjlighet och att man börjar titta på det lite mer då. Ja, jag är otroligt kul, för lite grann upplevde jag ju liksom att hela den här algdebatten dog ut för några år sedan. Men du menar alltså på att den har liksom tagit lite fart igen, och det tycker jag låter... Det är full fart kan jag säga. Får jag inte höra. Ska vi börja med Jan också då? Något medskick? Jag ser ju att skogen kan bidra till bioekonomin helt klart. I Sveriges kontext är det ingen tvekan om den saken. Och det är väldigt viktigt för oss att se till att vi värnar den möjligheten också för framtiden. Och inte minst handlar det då om att göra saker tillsammans i EU i Bryssel. Så att vi inte begränsar oss på något vis. Här finns möjlighet för framtiden. Sara? Ja, det är att fortsätta att jobba med regelverken tillsammans så att man säkerställer en fungerande ekonomi framåt. Det är regelverken jag lutar mig på. Jösses vad det allting låter mysigt. Det tillsammans ska vi göra det här. Armkrok och hand i hand ska vi gå ner till Bryssel. Det är fantastiskt. Är det så enkelt, Maria? Jag tror att oavsett vilka resurser som man ger sig på och ska använda så kommer det alltid det allra bästa vara om man inte behöver använda dem överhuvudtaget. Så att jag tror att om man ska göra det här smart så måste vi också satsa jättemycket på att bli effektivare med hur vi använder resurser. Både i våra fordon och hur vi bygger våra samhällen i stort. Så att där tror jag grunden ligger till att man ska kunna få en hållbar bioekonomi och därmed också kunna övertyga de här skeptikerna i EU om att det här faktiskt kan fungera. Plus att jag skulle vilja skicka dem en karta och visa hur mycket skog vi egentligen har här i Norden, för jag tror inte de fattar det. All right. Politik och systemperspektiv var alltså medskicket, och det stämmer väl ganska bra överens med det som Berit inledde det här seminariet med att säga, nämligen att vi får göra det här tillsammans och det krävs att alla hjälper till. Både akademi, näringsliv och också då politiker och reglerare. Tack för att ni lyssnade. Ha det så bra.